ond. De lever i flock liksom ensläkt. Ryggböj, krokig rak, står i klunga. Bortvända som hålls de om något inte går att se. Från dungen där jag står, träd, mossa nära, syns en jord av korta björntrådar, så det ljuder det svarta strösslet. Mandelkakan min med bärnstens blick sitter på barnhöga bokhyllan snett bakom, skvätter sina bett i arma anteckningarna mina. Ordlösa herr Katz skyfflas skrift snett ned i papperskorgen min. En hoper ordben på tvären spotta ut. Sprider sig horisontalt blått förmiddags hav och hösten. Inget sänke når ljudet som bokstaven kaxig kapten då vid skallen. Utan kropp göm med bredbent skugga som en frottéduk hängd över närmaste dörr. Blek om kinden är sämsk, skitsgul och sällskapssjuk. Bestämd går ibland sin egen väg utan hörsel. Ur vatten, dräkt, trä och ljus kommer de. Om det är luft som bär, bär de. Krik och jordbrun, kådbär. Du blir kådbär till. Form ur lera sig. Fladdermöss i järngrottan att ljuda högt denna tanke kall eller varm. Bärig kan den lämna reviret. Störta ur grumsdunkel ut i arm, ut i hand, ut i tecken. Utan ljud hör jag vad som sägs. Ord håller strängt och slarvigt samman när de meddelar sig. De gamla handskrivna breven att lägga tungan till och höra skrivarens tvekan. Kan de återuppstå om jag andas på det du skrev före döden? Dessa simpla siluetter, överstrukna, utbytta, stadigt stående. Hur låter jag när du läser mig? Svirvel. Sammanfogas klena plankor, fryser fort isär. Och kalla springor, lera och sur. Jord faller från hög höjd rakt in i dynen. Där byar stannar till att fördrivas av yrvind. Och så kläffs en mull framför sig med påpetare. Mull vill upp, upp ur marken, upp i det blåsröda. Varför är detta hit? Ska vi gå dit in? Lämna kajernas bett, gå in i ljuset och skena vidare. Paus i skog. Gömsel, vattenväsen, bär sysslolösa barr. För underliga surskvättar och bottensövlare. Mörkerträd på lut runt om i häpna klungor. Det finns ingen tystnad. Ugglor.
hade glå kottefink, en sned rödbrun skogsluva mot söder lutad, seg som fukten plockar. Idé ryms gör den uråldriga arten i handen. Nedärd kolsvart ivrig ljusnäbbad. Upplåter sig gör den där vaden står där. Ser på mig att jag låtsas att de döda minns de levande. Svarta änglar sägs det. Berg och dal, inom kastas som en kula runt mot huden, virvla skaka medan vattenpasset. Stumma, gula öga ändå håller sig kvar som en siligt hukad markgångare. Läcker jag, rinner jag ur mig och faller med huvudet först. Strax till jorden en sjunken fossil, gömd och glömd. Är detta lek? Barnen roterar med ursna kroppar som fågelungar. Ur dragningskraft och riktning vevas runt och hissna. Glida på magen, släppa taget, byta skepnad. Med näbb och vingar undflyr.